I Finland i Astuvansalmi har man hittat målningar på klippväggar, på en klippvägg som finns 9 meter upp. De hittades i Saima strand i södra Savolax. Och då på stenålderstiden så hade vandrarna med sig järnokra, som är en järnhaltig lera, och det använde de för att måla de här. Och de värmer den här leran och blandar den med vatten och fett. På så sätt så får de en färg som håller bra på bergsväggen. Sen med tiden så bildades kiseldioxid som rinner ner längs klipporna, och det blir en skyddande hinna på målningarna. Så därför finns de ännu, syns de ännu där idag. Och sen skyddas de också, målningarna skyddas också av klippans form. Så den är lite sådär längre ut uppe, så det blir som ett litet tak till det. Så efter att de här målningarna hade målats så gick det 2500 år innan arkeologen Pekka Sarvas hittade målningarna. Då i Astuvansalmi, och det här var år 1968. Istidsfynd i Finland. Och under den sista istiden så var Finland täckt av ett 3000 meter tjockt lager av is. Och när isen äntligen smälte och klimatet blev varmare så började växter växa på områden som tidigare varit täckta av is. Och den frodiga eller rikliga växtligheten så den lockade till sig djur. Och sen de här jägar och samlar folken, alltså människorna, de följde efter djuren. Så djuren följde efter växterna och människorna följde efter djuren, för de jagade dem. Och på så sätt så fick Finland sina första invånare. Och utifrån benfynd, alltså man har hittat ben, som visar att jägarna jagar älgar, bävrar, harar och sälar. Och det finns inga grottmålningar i Finland, men klippmålningar från stenåldern har hittats på över 60 olika platser i Finland. Och de största delen så finns vid vattendrag i Kymmendalen och Saimen. Många av målningarna är målade på klippbranter och de ser ut som människofigurer. Och man har då fått analysera så att de vet att målningarna, människorna målar dem stående på isen på vintern och på sommaren från en båt. Och idag sitter de flesta målningar högt upp på klippväggarna. Och det beror på att landytan stigit och vattenytan sjunkit. Och under istiden tyngdes landytan ner av de tunga ismassorna. Och när isen smälte för ungefär 10 000 år sedan så började landytan stiga. Och den här långsamma landhöjningen pågår än idag. Man har hittat 2 pilspetsar i närheten av målningarna i Astuvansalmi. Och på 1990-talet undersöktes sjön intill målningarna. På ungefär 9 meters djup hittade dykarna ungefär 25 centimeter långa människofigurer av kåda. Och de här figurerna döptes till gubben och gumman Astuva. Och figurerna är jätteskickligt gjorda. De har tydliga kinder, hakor, munnar, näsor, ögon. Och sen finns det också öglor på de här figurerna. Så man har tänkt att, man tror då att de har tänkt att man ska hänga upp dem någonstans eller fästa dem någonstans. Och då när man dykte så hittade man också hjorthorn och en skulptur som påminner om ett björns huvud.
Och de som målade de här klippmålningarna i Astuvansalmi, så det gick inte snabbt utan de målade dem jättelänge. Det var säkert flera år eller till och med årtionde. Finlands första invånare. Och när de första nutidsmänniskorna kom till Finland så såg landskapet helt annorlunda ut än det gör idag. Största delen av Finland låg fortfarande under ett 3000 meter tjockt islager. Så det var helt jättemycket var ännu täckt av is. Och den senaste istiden tog slut för 12 000 år sedan. Och då blev klimatet varmare. Och då förändrades de omgivningen som människorna levde i. Och de skickliga jägarna så de upptäckte då att de viktigaste bytesdjuren, som var älg och säl, hade flyttat norrut till nya områden. Och samtidigt så märkte de att den sortens natur de var vana vid så fanns på allt nordligare områden. Eftersom jägarna var beroende av vilddjuren tog de sig över haven till okända områden på jakt efter goda fångster. Så igen var det så växtligheten flyttades uppåt, sen flyttade djuren och så for människorna efter dem. Nu fanns det människor i Finland före istiden. Nu, vissa historiker tror att det har funnits människor i Finland redan innan istiden. Och i Bötom, som är en plats då, så där finns en grotta som forskarna har undersökt. Och de har hittat tecken på att det kanske fanns neandertalare människor som bodde där för ungefär 120 000 år sedan. Och den här grottan kallas Tivarigrottan. Och man har hittat brända ytor på berget, vilket tyder på att någon har eldat i grottan. Man har också hittat stenverktyg i grottan. Och de som bodde i den här grottan så tvingades ge sig av för 80 000 år sedan. När det blev kallare och istiden började. Men alla historiker är inte övertygade om dessa fynd. Så det är inte helt säkert att, de här människorna levde där. Finland efter istiden. När isarna smälte så täcktes stora delar av Finland med vatten. Och de första människorna som kom hit rörde sig längs Fornhavets kustlinje. Vilka var Finlands första invånare? Finlands första folk kom från söder och väst. De hade olika kulturer och språk som blandades och så skapade de en unik finsk kultur och det finska språket. Men Finland blev inte en egen nation först i slutet av den historiska tiden så blev det först en egen nation, vi har det i Sverige. I Korpilahti i Sankt André har man hittat världens äldsta bevarade fiskenät som kallas Andrénätet. Och det här är från 8300 f.Kr. Och det visar då att finländarna var skickliga fiskare och säljägare. Finlands förhistoria delas in i stenåldern, bronsåldern och järnåldern. Och yxor och pilspetsar från omkring år 6000 f.Kr. har man hittat vid Suomusjärvi och de kallas till Suomusjärvikulturen. Och man har hittat sådana här liknande föremål ända uppe i norra Finland. De äldsta föremål som hittats i Finland är ungefär 10 000 år gamla. Tack vare fornfynd vet vi att de första fasta bosättningarna fanns vid sjöar och hav. Vilket var utmärkta ställen för jakt och lätt att förflytta sig från ett ställe till ett annat. Så djuren
vistades vid vatten. De får säkert dricka dit i sjöarna. Så därför kom människorna dit. Och så kunde de också flytta sig säkert med sådana här flottar. Människornas liv, liknande liv är de tidiga jägar- och samlarkulturerna. I Finland kallades den här livsstilen för fångstkultur. Eftersom människorna levde på att fiska och jaga. I slutet av istiden tog stenåldern vid i Finland. Den här perioden kallas stenåldern eftersom människorna tillverkade de mesta av sina verktyg och vapen av sten, ben, skinn och trä. Och människorna tillverkade allt de behövde från naturmaterial. Omkring år 6000 före Kristus lärde man sig tillverka krukor och andra föremål av lera. Det vill säga att framställa keramik. Keramik är då sådana saker som man har gjort av lera. Först omkring år 1500 före Kristus började man tillverka föremål av metall. Stenåldern i Finland övergick i bronsåldern när människorna lärde sig framställa brons av koppar och tenn. Alltså det här materialet koppar, inte kaffekoppar. Men koppar och tenn, så på något sätt gjorde de det till brons. Och från och med det så kunde människorna i Finland använda bronsföremål som smycken och spjut och pilspetsar. Bronsåldern övergick i järnåldern när människorna omkring år 500 före Kristus lärde sig att framställa järn. Järn var hårdare och hållbarare än koppar. Man hade redan tidigare sett skickligt smidda järnsvärd i Finland, men nu lärde man sig att tillverka dem själv. Fångstfolken ville alltså bo på marker. Det fanns gott om bytesdjur. Marker där det fanns gott om bytesdjur och möjlighet att fiska. I skogen samlar man bär, svampar och ätbara rötter och löv. Så människorna får dit vart de hittar mat. Och sen när maten tog slut på ett område så flyttade man till ett nytt. Jägarna kunde i sina läger tillverka verktyg och sådant de behövde för jakt och fiske. På forntida lägerplatser har man hittat yxor, mejslar, spjut och pilspetsar av sten och flöten som används till fiske. Genom att snida trä eller hugga i sten gjorde fångstfolken noggranna skulpturer av djuren de jagade, såsom älg och björnhuvuden. Och de skulpturerna användes till att dekorera bruksföremål med, eller så betraktas de som heliga föremål som hade att göra med religionen. Och skulpturerna visar då hur skickliga fångstfolken var på att handskas med trä och sten. För omkring 6000 år sedan kunde jägarna på den finska kusten njuta av goda fångster. På den tiden tog sig stora grupper av sälar till stränderna för att föda sina ungar. Och det innebar att det fanns gott om bytesdjur för flera år framöver. Tack vare det lätt tillgängliga byte ökade befolkningen och människorna bosatte sig permanent på stränderna. Så där fanns alltså så mycket sälar på stränderna som de jagade och åt. Och så tänkte människorna, nu har vi här så mycket mat att vi kan stanna här. Människorna lärde sig tillverka lerkärl, alltså keramik. Vilket underlättade när de enorma fångsterna skulle tillagas, lagras och transporteras. De gamla träkärlen ersattes då
lerkärlen var mer lämpade för matlagning, vilket snabbt spred användning av keramik. Så man kunde inte laga mat så lätt med tre föremål. Men med keramik kunde man säkert då göra fast en gryta och så sätter man dit och den på elden. Maten dit och sen på elden. Och de självförsörjande människorna tillverkade allt de behövde av naturmaterial. Stammarna rörde sig över stora områden på jakt. Efter vilt, alltså bytesdjur. Keramiken underlättade matlagning och förvaring. Byar och fornborgar. Jordbruket ledde till att människorna bosatte sig permanent i byar och samarbetade med grannbyar, ofta inom samma folkstam. Mot slutet av järnåldern började man skilja mellan olika stamgrupper som finländare, tavaslänningar, österbottningar, lapplänningar och karelare. Fornborgarna är ett utmärkt exempel på hur ett splittrat folk kunde utveckla samarbete. Dessa borgar, byggda på höga kullar, var resultatet av noggrann planering och samarbete mellan grannbyar. De tjänade som skydd vid fara. Vissa var stora nog att inrymma tiotals hus, medan andra användes enbart som tillflyktsort vid behov. Så om det kom någon fara så sprang de dit. I Finland började man odla i början av bronsåldern. Jordbruket ledde till ökad fast bosättning. Så när de kunde odlas fanns det mer mat och så stannade de då på ett ställe. Nya kunskaper gör livet lättare. Så när de lärde sig nya saker så blev det lättare att göra vissa saker. Och under bronsåldern lärde sig de nya invånarna att använda en primitiv ugn för att grädda bröd på heta stenar. Så det är en simpel ugn. Jag vet inte hur det såg ut, men... Och husen med sadeltak liknade dagens. Och de tillverkade hållbara och dekorerade lerkärl. Kläderna var inte längre gjorda av skinn och päls, utan sydda av tyg, vävda från garn som de själva spunnit. Jordbruket medförde nya yrken eftersom inte alla behövde arbeta med att skaffa mat. I en by kunde vissa sköta jakten, andra odlingen, medan andra var skickliga hantverkare. Så alla behövde inte hela tiden hålla på att skaffa mat, utan det kom nya jobb som de kunde göra. Med kunskapen om att tillverka och använda brons och järn hade byarna egna smeder som gjorde vapen, verktyg och smycken. Upptäckten av metall i den egna marken, såsom järn i stenar och kärrområden, förändrar deras arbete och ekonomi. Men hur kan vi veta så mycket om livet i fornfinland? Trots att forntidsmänniskorna inte kunde skriva, så har vi samlat information om deras liv genom olika källor. Så på olika sätt. Arkeologiska fynd, såsom gravrösen och gamla bosättningar, har tolkats av historiker. Så om de hittar ett sånt här gravrös till exempel, när de här begravar någon, så kan de inspektera det och undersöka att vad säger det här om att människorna levde. Och muntlig tradition har bevarat historiska händelser och religiösa föreställningar från generation till generation. Så någons mamma har berättat, någon har berättat i sitt barn och det har berättat i sitt barn och så vidare. Genom genetiska studier har vi lärt oss varifrån människorna ursprungligen kom till Finland. Så det här är sån här undersökningar i människorna på något lite mer komplicerat. Och språkforskare har placerat finskan inom samma språkfamilj som estniska och ungerska,
vilket hjälpte till att spåra det finska språkets ursprung. Så de har då fått reda på att, eller det liknar de där språken, eller har varit från början något liknande. Så de vet vart ifrån språket har kommit. Handel och förbindelser. Tidiga jordbrukare fraktade sina varor med vagn till handelsplatser. Jag tänker på Ronja Rövardotter-serien, så rövarna rövar från de här vagnarna. Trots att stenåldermänniskorna initialt alltså först bara hade kontakt med närliggande stammar, utvidgades det snart dessa förbindelser. Arkeologiska fynd på finska stenåldersboplatser visar att de hade tillgång till föremål och kunskaper från främmande kulturer, vilket tyder på ett omfattande handelsnätverk. De köpte och sålde saker från platser som var längre bort också. Vissa fartyg som anlände kunde vara handelsfartyg, men det fanns också risk för rövare. För att undvika oönskad kontakt mötte man ofta nykomlingarna i yttre skärgården. Så istället än att de kom dit till deras byar, så får några att ta emot dem till stranden. Sen så, kom ihåg. Jordbruket och metallhanteringen introducerades under bronsåldern, vilket revolutionerade det finska samhället. Handel ökade förbindelserna med omvärlden, med både varor och kulturell påverkan som följd. Fornfinländarna var självförsörjande och starkt beroende av naturen, vilket reflekterades i deras religion och dagliga liv.